Välkommen till den här presentationen som handlar om historiska epoker. Specifikt då den västerländska epokindelningen. Historisk tid kan räknas och delas in på olika sätt. Ett naturligt första sätt att titta på det förflutna överhuvudtaget är naturligtvis att utgå från sig själv. Om jag skulle försöka göra någon slags epokindelning utifrån mitt eget liv, då kan man tänka sig att det börjar väl egentligen med befruktningen, ett tidigaste tillfälle då man skulle kunna säga att jag existerar i någon mån. Och sen naturligtvis mitt liv därefter. Och det skulle gå att dela in då i en dåtid. Där kanske det finns mer eller mindre viktiga händelser. Man kan tänka sig att jag någon gång kom fram till att jag ville kontrollera världen eller någonting sånt. Och sen har det utvecklats därifrån fram till den nuvarande situationen. Man kan naturligtvis dela in en sån här historisk tidslinje mer. Det kanske finns fler viktiga händelser i mitt liv och så, men i grova drag skulle det kunna se ut så här. Problemet med en sån här typ av tideräkning är att det är ju helt subjektivt. Det handlar bara om mig och det är dessutom begränsat till mig. Så när vi sysslar med den allmänna historien så funkar ju inte riktigt en sån här personlig epokindelning. Och det är därför som historikerna har då försökt göra någon slags indelning av historia i epoker som ska vara mer allmängiltiga än något sånt här. Vad är en epok för någonting då? Ja, en epok är en tidsperiod förstås. Som kan vara varierande längd. Det finns inget fastslaget mått för hur lång eller hur kort en epok ska vara. Sen ska epoken ha en någorlunda avgränsad början och slut. Det här är väl lite si och så med det. Och börjar man titta på epokindelningar så kan man se att ofta är det lite oklart egentligen när en epok börjar och när den slutar. Men det finns ändå någon slags idé om när den börjar och när den slutar. Det man bör tänka på när man studerar historiska epoker, det är att det är efterhandskonstruktioner. Människorna som levde under sig i medeltiden var i de allra flesta fall inte alls medvetna om att de levde under någonting som kallades medeltiden. Utan det är människor som levat senare som blickar tillbaka och valt att kalla den tidsperioden för medeltiden. Så det är en efterhandskonstruktion och i det kommer in det här med någon slags, det finns alltid det här med efterklokheten. Att vi som lever nu kan titta tillbaka och tänka, men oj vad konstigt de betedde sig då. Då kan man ju komma ihåg vad den ena mannen i bilden säger det här, att det är jävligt lätt att vara efterklok. Men kanske inte lika lätt att vara förklok. Varför ska man lära sig epoker då? Idén med epoker, att det finns en epokindelning, är liksom att ge någon slags struktur på historien. Och lär du dig epokerna så får du en grund på vilken du kan bygga din historiska kunskap. När du sen dessutom ska gå in och titta på historiska händelser och personer, då hjälper den här epokindelningen, den hjälper dig att placera händelser och personer i sina sammanhang. Utan det här sammanhanget, kontexten, så blir det väldigt svårt att förstå varför någonting händer eller varför personer betedde sig som de gjorde. När det gäller tideräkning och så finns det förstås olika sätt att räkna tid. Går vi till olika kulturer i världen så finns det massor av olika sätt att räkna. Jag tänker här bara nämna det västerländska. Och den västerländska tideräkningen utgår traditionellt från en tideräkning som är före eller efter Kristus, alltså den kristna gestalten Jesus födelse. Talar man om före Kristus eller efter Kristus. Ett alternativ till den här tideräkningen är
före eller efter vår tideräkningsbörjan. För FVT eller VT. Ja, jag bör säga med en gång att de här två motsvarar varandra helt och hållet. Alltså den här före efter vår tideräkning, det är en terminologi som historiker har börjat använda under de senaste sådär 20-30 åren för att lite komma ifrån den kristna anstrykningen som finns i före efter Kristus. Men det är samma tideräkning. Säger man 1492 efter Kristus så är det samma sak som 1492 enligt vår tideräkning. I mina presentationer kommer jag använda det här före efter vår tideräkning. Om vi går över och tittar på den västerländska epokindelningen så den ser ut så här. Att, vi börjar med någonting som kallas för forntiden. Inget riktigt tydligt avgränsat början, men ett sätt skulle kunna vara, som är ganska vanligt, är att säga att jordbrukets uppkomst är en slags start för forntiden. Jordbruket uppkom för ungefär 10 000 år sedan. Det där varierar lite beroende på. Men ungefär, som en allmän hållpunkt kan vi säga, 10 000 år sedan. Och då börjar forntiden. En annan viktig hållpunkt under forntiden är när det börjar uppkomma organiserade stater. Här har vi till exempel en kvarleva från det forntida Egypten. En av de första civilisationerna uppkom för ungefär 5000 år sedan. Det fanns några andra naturligtvis också. Från forntiden brukar man sedan säga att det övergår till det som kallas för antiken för ungefär 3000 år sedan, alltså 1000 före vår tideräkning. Och antiken fortsätter till ungefär år 500 enligt vår tideräkning. Under antiken så uppkommer ett antal nya statsbildningar och civilisationer. Känd är den grekiska civilisationen med sina filosofer, sitt tänkande och naturligtvis uppkomsten av demokratin i den grekiska staten Aten. I antiken så ingår naturligtvis också det romerska imperiet som kommer att dominera hela Medelhavsområdet. Och det är någon gång när romarriket börjar falla samman och gå under som historikerna säger att antiken börjar sluta. Och efter antiken så kommer då medeltiden från ungefär år 500 till ungefär år 1500. Alla de här tidsangivelserna är ju ungefärliga och frågar du någon annan historielärare eller historiker så kommer du kanske att få ett annat årtal. Så ta dem med några nypor salt. Medeltiden är känd för riddarna, det dominerande soldatslaget under den här tidsperioden. Av större, mer bestående vikt är väl utbredningen av två stora världsreligioner. Vi har kristendomen som egentligen uppkom redan under romarrikets tid och börjar spridas då. Och under medeltiden så uppkommer också islam. Och medeltiden kännetecknas av att de här religionerna växer upp och blir väldigt dominerande i sina respektive områden. Och naturligtvis att de möts och hamnar i konflikt med varandra. Mest känt här är väl korstågen när de kristna riddarna och de muslimska krigarna håller på och krigar med varandra. Medeltidens slut kan diskuteras, men vi går vidare. Nästa epok brukar historikerna kalla för tidig modern tid. Och den av tradition så är den indelad i två underavdelningar. Man brukar prata om renässansen från ungefär 1500 till 1650 och upplysningen från cirka 1650 till 1800. Starten här brukar väldigt ofta vara år 1492 när den här mannen, Kristoffer Columbus,
seglar över Atlanten och får kontakt med Amerika och de amerikanska civilisationerna. Det resulterar i att europeerna har ihjäl i stort sett alla indianer. Rikedomarna från Amerika används för att bygga upp starka stater i Europa, och de som i synnerhet får fördelar av det här är härskarna. Här har vi drottning Elizabeth av England i slutet av 1500-talet. Och upplysningen kan man säga sätter igång någon gång i mitten av 1600-talet, och det har med vetenskapligt tänkande att göra. Det har funnits ansatser till sådant tidigare, men i mitten av 1600-talet så är det ett antal inflytelserika tänkare som utvecklar vetenskapligt tänkande och vetenskapliga metoder. Den här mannen, Isaac Newton, är förmodligen det mest kända. Det är han som kartlägger gravitationen, en av de naturkrafter som styr universum. Under hela den här tiden så fortsätter kungarnas makt att växa i styrka. Här har vi Ludvig den 14, kung Sol. Han var kung i Frankrike. Och i slutet av den här perioden, i slutet av 1700-talet, så sker ett antal uppror och revolutioner emot de här väldigt mäktiga kungarna. I många fall så ersätts det här enväldiga kungastyret med någon form av parlamentsstyre. Man börjar alltså se en utveckling mot det vi skulle kunna kalla för modern demokrati. Och vi har då den moderna tiden, 1800-talet fram till nu. Det här vetenskapliga tänkandet som hade uppkommit under upplysningen får effekter i en teknisk utveckling. Och redan egentligen i slutet av 1700-talet så uppkommer alltså ångmaskinen. Och vi får det som kallas för industriella revolutionen. Det här leder till att industriella storstäder växer fram. Här har vi London i slutet av 1800-talet. De europeiska staterna blir ännu mäktigare genom industrin. Och de använder sin makt till att gå ut och erövra i stort sett hela världen i det som brukar kallas för imperialismen. Imperialismen och industrialiseringen och staternas maktambitioner leder till en massa krig, och den tekniska utvecklingen leder till i mitten av 1900-talet att atombomber utvecklas, och då blir krig så fruktansvärt att det blir svårt att fortsätta kriga så mycket. Den här tekniska utvecklingen präglar ju även vår nutid. Vi har ju internet som har börjat knyta ihop hela världen i ett globalt informationsnätverk. Ja, där har vi den västerländska historien sammanfattad i då, ja, 5 huvudepoker. Det här är naturligtvis inte det enda sättet att dela in historien. Går vi till någon annan del av världen och tittar så kan vi få andra sätt att se på det hela. Tittar vi på Kina som är ungefär jämförbart med Europa i storlek i alla fall, men Kina har en större folkmängd än Europa, så får vi en delvis annorlunda bild av historien. I klassisk kinesisk historieskrivning så ser epokindelningen ut ungefär så här. Vi börjar med en forntid. Där var uppkomst av ett jordbruk och uppkomsten av organiserade stater. Så här långt väldigt likt. Men sen går kinesisk historia in i en period av konflikter och krig som kallas för de krigande staternas tid. Där det är en massa olika kinesiska stater som bråkar med varandra. Det är också under den här perioden som Kinas största filosof Konfucius är verksam. Så småningom slutar de här krigen i att ett rike blir dominerande, och då uppkommer det kinesiska imperiet.
och de så kallade imperiedynastierna, olika härskarfamiljer. Under de två första, Qin och Han, så är riket ganska stabilt. Här har vi den första kejsaren, han som bygger ihop Kina till ett rike. Och där har vi det kinesiska imperiet. Men så småningom så störtas de här olika dynastierna och vi får en ganska lång period i Kinas historia av där vi ser splittring och ett återuppbyggt imperium. Och den här cykeln från ett sammanhållet kinesiskt imperium till splittring och inbördeskrig pågår i nästan 1700 år. Vi har inbördeskrig och invasioner av andra folk och så kommer kejsardynasti på kejsardynasti och tar över och dominerar under en period och så blir det nya splittringar och så. Det här pågår fram till början av 1900-talet när det sker en revolution i Kina, den kinesiska revolutionen, och kejsardömet avskaffas. Vi får en period av inbördeskrig igen och det här upphör 1949 när Folkrepubliken Kina utropas av kommunistledaren Mao Zedong. Och Folkrepubliken är det som fortfarande existerar i Kina. Så där kan en lite annorlunda bild av historien se ut om vi tittar på den ur kinesiskt perspektiv. Skulle vi titta ur afrikanskt eller nordamerikanskt eller sydamerikanskt perspektiv så kommer naturligtvis den här epokindelningen att förändras en del. Just för att det är olika perspektiv. Jag ska avsluta det här med att ge min egen epokindelning när jag tittar på historien, inte utifrån mig själv utan ja, ifrån någon slags, jag försöker hitta någon slags allmän epokindelning. Så ja, då skulle den se ut så här. Först har vi en period som jag kallar före jordbruket. Då kan vi gå ganska långt tillbaka här. Jag sätter ingen bakre tidsgräns där, man kan prata om när människor egentligen först uppkom och sådär. Men vi har ett någorlunda slut och det är då naturligtvis jordbrukets uppkomst ungefär 10 000 år sedan, eller 8 000 före vår tideräkningsbörjan. Den andra huvudepoken blir tiden efter jordbrukets uppkomst då, från ungefär 8000 före vår tideräkningsbörjan till år 1800. Och den tredje indelningen blir efter industrialiseringens införande. Då, ungefär någon gång runt 1800 fram till nu. Varför gör jag en sån här epokindelning? Ja, det har att göra med att det här påverkar hur vi lever. Här är hur vi levde innan jordbrukets uppkomst då. Vi levde som nomader, jägare och samlare. I någon mån hade vi boskap. När väl jordbruket uppkommit, då började vi bli bofasta och det uppkommer städer. De här städerna som existerade innan industrialiseringen var ju förhållandevis små jämfört med idag, men ändå det fanns städer och vi levde på ett och samma ställe mer eller mindre hela tiden. Och i och med industrialiseringen så uppkommer den moderna storstaden. Och det här är också kopplat till hur många människor som finns i världen. När vi levde som nomader då var vi ganska så få. När vi började bli jordbrukare så blev vi fler. Vi kunde producera mer mat helt enkelt. Och med industrialiseringen så kan vi producera ännu mer mat så människorna är jättemånga idag. Så därför är jag den här epokindelningen. Du kan ju fundera på vad som är en bra epokindelning enligt dig. Är det någon av de här som jag gett exempel på i den här presentationen? Eller är det kanske någon helt annan som du skulle konstruera utifrån vad du tycker är viktigt i historien?